Den och, så. Och då tänker jag så här, idag tänker jag göra något som vi inte gör så ofta här, predika över hela första kapitlet i Filipperbrevet på mitt eget lilla vis. Jag kommer inte ta upp allting, men jag tänker lyfta fram några drag i det här första härliga kapitlet som jag hoppas ska kunna uppmuntra oss och stärka oss i vår tro. Och det är ju skrivet, ja, det finns två cliffhangers. Det ena är att Paulus säger att att predika Kristus, det spelar ingen roll vilka motiv man har, bara Kristus blir predikad. Det är ju lite utmanande. Och dessutom påstår han att det är en vinst att dö. Det är också en viss utmaning i. Men det finns fler uttryck i den här texten som vi ska titta på. Men det är alltså från Paulus brev till Filipperna. Och Filippi ligger ju, eller låg i Makedonien, inte det som man bråkar om nu, men i det dåvarande Makedonien. Och Paulus kom dit på sin andra missionsresa och startade församlingen där. En romersk koloni med många inflyttade före detta soldater bland annat som slog sig ner där så att staden växte och så. Och där finns det en kristen församling. Och Paulus skriver dit från sin fångenskap som man inte är riktigt säker på var han hölls fången, om det var i Rom eller i Caesarea kanske. Det spelar kanske inte så stor roll, men man märker i texten att han sitter i fängelse, det är tydligt. Och församlingen är utsatt och riskerar också splittring. Men samtidigt så gläder sig Paulus väldigt mycket över dem. Bland annat därför att de ger honom understöd fast han säger att han skulle kunna klara sig utan det. Men jag tänkte vi ska läsa då det här kapitlet. Det tar inte så lång tid som man skulle kunna tro. Så att vi gör det. Men ni ser att ni har färger på den här. Nu ska vi se. Ska jag göra någonting för att det ska hända något här nu? Ja, det skulle jag. Det blåa, det står för uttryck och ord som har med evangeliet att göra på era papper. Och det röda eller rosa, det står för Jesu Kristi gåva, några saker där. Och vi kristna, de då och vi nu, är markerade med grönt. Inte allt som sägs om kristna, men en del. Och sen finns det några guldpärlor som är markerade med gult. Vi får se om jag hinner med dem. Som är liksom extra bonus. Sen finns det extra bonus, men det tar vi inte idag. Jag läser nu ifrån detta evangelium. Och då kan ni lägga märke till, ni behöver inte räkna, men jag har räknat att Kristus eller sammansättningar med Kristus finns där 18 gånger. Alltså mer än varannan vers. Och evangeliet nämns 6 gånger. Så det är viktiga saker vi talar om. Men så här skriver aposteln. Från Paulus och Timoteus, Kristi Jesu tjänare, till alla de heliga i Kristus Jesus som bor i Filippi. Särskilt församlingsledarna och medhjälparna. Nåd och frid från Gud vår Fader och Herren Jesus Kristus. Jag tackar min Gud var gång jag tänker på er, alltid i alla mina böner för er alla. Och det är med glädje jag ber för er. Ni har varit med i arbetet för evangeliet ända från första dagen. Och jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk hos er också ska fullborda det till Kristi Jesu dag. Det är som sig bör att jag tänker så om er alla. Jag har er ju i mitt hjärta både när jag bär bojor och när jag försvarar och befäster evangeliet. Delar ni allesammans nåden med mig. Gud kan vittna om att jag längtar efter er alla med Kristi Jesu ömhet. Och min bön är att er kärlek ständigt ska växa och bli rik på insikt och urskiljning. Så att ni kan avgöra vad som är väsentligt och stå rena och skuldfria på Kristi dag. Fyllda av den rättfärdighet som är frukten av Jesu Kristi verk. Gud till ära och pris. Jag vill att ni ska veta, bröder, att det som har hänt mig snarast har fört evangeliet framåt. Det har nu blivit klart för hela pretoriet och alla andra också att det är för Kristi skull jag sitter fången. De flesta av bröderna har genom min fångenskap stärkts i sin tro på Herren så att de vågar predika Guds ord ännu mer oförskräckt än förut.
Visst finns det en del som förkunnar Kristus för att de är avundsjuka och vill ställa till bråk. En del däremot har goda avsikter och de förkunnar av kärlek. De vet ju att jag är satt att försvara evangeliet. Men de andra är bråkmakare och talar om Kristus inte av rena motiv utan för att göra det svårare för mig i min fångenskap. Än sen, falska eller hederliga syften, i vilket fall som helst blir Kristus förkunnad och det glädjer jag mig över. Men också i fortsättningen ska jag kunna glädja mig. Jag vet ju att allt detta kommer att leda till min räddning. Tack vare era böner och den hjälp som Jesu Kristi ande ger. Jag väntar och hoppas att jag aldrig ska stå där med skam. Utan att jag nu som alltid öppet ska våga lovprisa Kristus med min kropp. Vare sig den ska leva eller dö. Ty för mig är livet Kristus och döden en vinning. Såvida inte ett fortsatt liv här på jorden ger mig en vinst genom mitt arbete. För då vet jag inte vad jag ska välja. Jag slits åt båda hållen. Jag längtar efter att bryta upp och vara hos Kristus. Det vore ju det allra bästa. Men för er skull är det viktigare att jag lever kvar här. Det är jag övertygad om. Och jag vet att jag kommer att bli kvar och stanna hos er alla för att hjälpa er till framsteg och glädje i tron. Och genom mig, genom att jag kommer till er igen, ska ni bli allt stoltare över att tillhöra Kristus Jesus. Lev nu bara på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium, så att jag, vare sig jag besöker er eller är någon annanstans, får höra om er att ni står fasta i en och samma anda. Att ni sida vid sida kämpar för tron på evangeliet och aldrig någonsin låter er skrämmas av motståndarna. Det gör klart för dem att de ska gå under och ni räddas som en gåva från Gud. Ty ni har fått nåden, ja inte bara att tro på Kristus utan också att lida för hans skull. Ni har samma strid att utkämpa som ni såg att jag hade och hör att jag fortfarande har. Låt oss först tala om evangeliet. Det nämns alltså 6 gånger det ordet här i Filipperbrevets första kapitel. Bara i det första kapitlet. Och det, normalt så följer jag ungefär den ordning som de här orden visar sig i texten. Men här tänkte jag börja alldeles på slutet när det gäller evangeliet. Där står det om Kristi evangelium. Alltså att det är hans evangelium. Det är ingen människas evangelium, utan det är Kristus evangelium. Det är någonting givet. Det är ingenting som ändras. Och det är ingenting som vi så att säga råder över på annat sätt än att vi får det som en gåva från generationerna för oss, från de som leder oss till tro. Och så är vi kallade att dela det vidare. Och då behöver det naturligtvis försöka passa in det i den situation som människor man talar med eller vittnar för eller vad det nu är befinner sig. Men det är samma evangelium. Därför att det handlar om, evangeliet handlar ju om Kristus. Vad som har hänt med honom. Vad Gud har gjort genom honom. Och det är ju någonting som är ett historiskt faktum. Det har hänt. Och det får vi som en gåva. Det gäller oss. Det är Kristi evangelium. Och därför så är det uttrycket också synonymt med ett annat uttryck som Paulus använder här, nämligen att förkunna Kristus. Evangeliet är Kristus. Evangeliet är ett glatt budskap och det är förkunnelsen om Jesus Kristus. Vem han är och vad han har gjort för oss och vad som har hänt med honom. Sen säger han ju det här som är lite utmanande, eller lite utmanande. Jag funderar mycket på det. Alltså, han sitter i fängelse och så hör han att olika förkunnare passar på att förkunna då. Somliga med gott uppsåt. De vet att Paulus är satt som apostel att försvara evangeliet. Men de tänker att vi måste hjälpa till. Vi predikar Kristus. Och sen finns det andra som uppenbarligen ser chansen att göra sig ett namn. Det händer ju aldrig några andra predikanter nu för tiden. Men på den tiden var det så. Att man liksom får tillfälle att framträda och visa vem man är och så. Och då predikar de uppenbarligen för att liksom, ja, låta Paulus få svårigheter och själva få plats i församlingen. Och
Jag vet inte hur man ska tänka om det här, men det verkar vara så att det här budskapet, det här evangeliet är så fantastiskt, det är så centralt, det är så avgörande och det finns där, som jag just sa, som någonting som är givet. Så om det nu skulle bli förkunnat av felaktiga motiv så är liksom inte det hela världen. Det viktiga är att Kristus blir förkunnad. Det där är ju en tröst för oss predikanter idag som alltid, tror jag, man har ju flera motiv, man har ju... Det finns ju någonting av det här att man vill göra bra ifrån sig och så. Åtminstone hos mig, det kanske jag är ensam om. Men det är nog ändå så. Det är roligt att få höra så att det var bra och så. Ja. Och det kan man ju behöva ha uppmuntrat. Men motiven kan vara lite blandade för ens predikan. Och man behöver liksom som predikant be sig tillbaka till, ja, men det handlar om att få välsigna människor med evangeliet, med Jesus Kristus. Det är det som det handlar om. Och det är en tröst att de blandade motiv som jag själv kan kämpa med inte behöver vara ett hinder för att ni ska kunna bli välsignade av Jesus, eller hur? Sen använder Paulus tre termer när han förklarar vad han gör med evangeliet. Och det är då inte så konstigt kanske att han använder just de här, för jag sa ju att Filippi var en soldatstad eller med pensionerade soldater som slog sig ner där, och det var fanns en romersk koloni och det var en romersk väg som gick igenom där via Ignatia. Och Paulus använde tre ord som ju är någon form av soldat eller krigstermer, eller hur? Han säger att föra evangeliet framåt i vers 12. Han talar om att försvara evangeliet i vers 7 och 16, och han talar om att befästa evangeliet i vers 16 också. Och föra evangeliet framåt är att gå framåt med evangeliet, och det sker ju då, säger han, genom sådana som förkunnar av goda eller sämre motiv. Men det är ju det som vi vill göra lokalt, ja, i våra liv, lokalt här i Lötanområdet, men också delta i att evangeliet förs framåt runt om i världen, eller hur? Men sen behöver ju evangeliet också försvaras mot förvrängningar, mot misstolkningar, när det blandas så att inte evangeliet blir en gåva utan blir ett krav. För evangeliet är ju en ren och skär gåva. Det är en nåd, som Paulus säger på ett annat ställe här i Filipperbrevet. Och sen behöver det befästas. Och jag tänker då att i våra liv, i våra hjärtan, så kan och behöver evangeliet befästas. Martin Luther säger att evangeliet är som en ålaskärt. Jag har inte själv flott så hemskt många ålar i mitt liv. Nu för tiden ska man väl inte flå en enda egentligen. Men han säger att liksom, när han tar bilden av att man tar ålskärt, den är väldigt hal, förstår jag. Och man kan liksom knappt hålla kvar den slinker iväg om ålen är levande. Och så är det med evangeliet, det slinker liksom oss ur händerna, det slinker oss ur hjärtat. Och därför behöver vi få berätta för varandra, förkunna för varandra om att Jesus Kristus lever. Han älskar dig, han har gjort allt för dig, du är trygg, du är på väg, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och då kommer vi ju till evangeliet. Eller rättare sagt, nu kommer vi till Jesus och hans gåvor. Och jag vill lyfta fram några saker. Det är alltså, det står Kristi någonting, eller Jesu Kristi någonting, några gånger i texten. Och vi har redan sett Kristi evangelium, det tittade vi på nu. Det är hans evangelium. Men sen finns det fler saker som förtjänar att lyftas fram, verkligen. Och nästa sak tycker jag är väldigt underbar. Jesu Kristi ömhet, står det. Här står det bara Kristi ömhet, men i texten står det Jesu Kristi, eller Kristi Jesu ömhet. Det här ordet ömhet, det är inte så vanligt i Bibeln, och det är inte så vanligt i översättningar, men det är vanligt i Bibel 2000. Eller vanligt, det finns här i Bibel 2000. Jesu Kristi ömhet.
Och bakom det ordet finns samma ord som han använder när han talar om hur illa medfarna och utsatta människor är. De är lika får som inte har någon herde, säger han i Matteusevangeliets 9:e kapitel. Då fylldes han med medlidande med dem. Och det är det här ordet som handlar om hur ens inälvor liksom, det rör sig i magen. Därför att man är så drabbad av andra människor. Och jag tycker det är en underbar synonym till att säga Jesu Kristi kärlek. För det blir utnött ibland. Men Jesu Kristi ömhet för dig, i din sårbarhet, i din livssituation, i det livsläge du befinner dig, eller jag befinner mig, hans ömhet mot mig. Visst är det underbart? Tänk på den idag. Be att du blir påminn om den när du som bäst behöver det. Hans ömhet mot dig. Och sen kommer ju en huvudsak naturligtvis. Det står, Paulus använder uttrycket Kristi verk i vers 11. Och det handlar ju om det som Jesus har gjort och det som har skett med honom. Det är ju själva kärnan, hjärtat i evangeliet. Att han har kämpat emot det onda, att han helade sjuka, att han upprättade de utsatta och marginaliserade. Och framförallt naturligtvis om hans kors, hans uppståndelse, hans himmelsfärd och också att han sände sin ande på pingstdagen. Att han återvände så att säga direkt i form av sin heliga ande för att kunna vara med oss. Vi kommer till det. Hans verk, det som han har gjort för oss, det lyfter Paulus fram som ett centrum i det här kapitlet. Och resultat, eller allt det här siktar mot nästa uttryck som finns här, nämligen Kristi dag. Och det finns på två ställen i vers 6 och vers 9. Kristi verk fanns i vers 11. Ja, ni ser det ju där om ni tittar i papperna, tror jag ni hittar det. Eller om du vill läsa det hemma igen, titta på de här sakerna så hittar du dem relativt lätt. Där står det ju om Kristi dag. Och det är också en del av evangeliet. Det är också en del av detta fantastiska budskap. Det finns en dag. Det gryr en dag. Det kommer en dag. Kristi dag. Som inte är ondskans dag. Som inte är smärtans dag. Som inte är sjukdomens dag. Som inte är nedbrytandets dag. Som inte är orättvisans dag. Som inte är plågans dag, som inte är terrorismens dag, som inte är osäkerheten och hotens dag, men som är Kristi dag. När hans verk slår igenom. När hans verk slår igenom i hela tillvaron och i hela dig. När hans verk slår igenom. Det har vi för ögonen. Säger Paulus till oss i Filipperbrevet. Kristi dag. Tänk att få ha ett sånt perspektiv. Jag tror inte alltid vi tänker på det. Vi som har fått förmånen att komma till tro på Jesus Kristus. Vilken enorm gåva det är att få ha ett sånt perspektiv på sitt liv. Någon annan har gjort det färdigt för mig. Över mig är spänt ett stort hopp. Och min längtan får rikta sig också mot den dagen. Mitt liv är insatt i ett mycket större sammanhang. Det är en enorm gåva. Det inspirerar oss till att leva här, kämpa på. Det inspirerar oss att göra gott, att göra det goda vi kan. Och det ger oss hopp. Och det handlar om att de aningar av härliga saker och goda saker som vi får känna ibland, men som ju alltid tar slut. Det handlar om den dagen då sånt inte kommer att ta slut. Då kommer inte skidspåren att smälta bort. Och det är en relativt banal sak jämfört med större saker. Men jag tror att det kommer att finnas skidspår. Kristi dag. Tänk att få se fram emot den.
Tänk att vi får göra det. Vad härligt. Och sen så säger han en sak till. Han talar om Kristi ande, och det har vi på ett sätt redan varit inne på. Och Paulus talar i vers 19 om den hjälp som den helige ande ger. Och då tänker han på en väldigt konkret hjälp i hans fall att komma ut ur fängelset. Att bli fri från fängelset. Men också om att få frimodighet och tröst i förföljelsen och svårigheterna som han och de han skriver till går igenom. Också vi då, med andra ord. Och också frimodighet att predika evangeliet, även om det finns motstånd. Och anden är ju Jesus hos oss som vår hjälp, som vår följeslagare på väg till mot Kristi Jesu dag. Och lägg märke till i just den här versen 19 att Paulus säger tack vare er bön och den hjälp som Kristi ande ger. Det säger ju någonting om att bönen och anden ju hör ihop, och att vår bön, hur skulle man säga? Det, kanske man kan säga att min bön, din bön öppnar för anden. Och samtidigt så är det ju den heliga ande som har initiativet. Det är kanske han som lockar mig till att be. Men det finns ett samspel mellan min bön och Guds andes aktion. Och jag brukar ibland tänka att när jag ber, vilket händer, så sträcker jag liksom ut handen över gränsen till Guds rike, till Kristi rike, till de resurserna. Och på något sätt får jag röra vid dem och ta del av dem. Så bönen och andens verkande hänger ihop på det här. Jag får ansluta mig till det som den heliga ande vill göra i bönen. Och det finns ju anledning, med tanke på också det som texten talar om lidandet och svårigheterna tillsammans med Kristus, att påminna om att vi också idag kan behöva be för de kristna i länder som där man är förföljd. Jag tänker på landet på Afrikas horn som vi många känner till, som börjar på S, där det finns få kristna som behöver vår bön. Jag vill gärna påminna om det. Och sen så får vi nog skynda på lite grann här, Stefan. Vi kristna, här finns ju mycket som helst att säga, så det får gå. Vi beskrivs som heliga och som tjänare. Härligt. Ja, jag är inte säker på att ni är trötta, men jag tittar på klockan där och blir liksom så småstressad. Du ser ju inte den, så du blir inte stressad av den. Men i alla fall, vi kallas för heliga. Inte därför att vi är bra, utan därför att vi är sammankopplade med Jesus. Men vi kan ju få öva på att tänka så om oss själva. Jag är helig. Jag är sammankopplad med Jesus. Jag tillhör samma familj, jag är släkt, jag är adopterad, och dessutom så får jag vara en tjänare. Jag vet inte vilket som du tycker är lättast eller svårast att applicera på dig själv. Helig eller tjänare? Båda har sina utmaningar, fast på lite olika sätt. Ja, och sen så står det om att de kristna, vi får vara med och arbeta och kämpa för evangeliet. Det finns i början i vers 5. Paulus gläder sig över att de har varit med i arbetet för evangeliet ända från början. Och här finns det mycket att glädjas över i den här församlingen, i det här sammanhanget. Men det står också talat om att kämpa för evangeliet. Att det kan vara tufft, kan vara svårt, och att det kan finnas motstånd. Och sen så står det om att Paulus ber om att vi kristna, de han skriver till, och det är ju vi också, att vi ska få växa i kärlek, i vishet och urskiljning och helgelse. Det är det som han ber för oss om. Och som vi får be för varandra om. Och han säger ju också att han räknar med att komma loss ur fängelset och fortsätta. Att han inte ska dö än, utan han ska kunna få hjälpa Filipperna till framsteg och glädje i tron. Det är goda mål. Att växa i kärlek, i vishet, helgelse, glädje i tron. Och framsteg i tron. Det får vi be för varandra, som sagt. Och så säger han att det handlar om också
att eftersom vi har fått det här evangeliet och eftersom vi då är med och kämpar för det, deltar i arbetet för evangeliet, eftersom vi lever av det, eftersom vi är heliga, eftersom vi har fått Kristi ande, eftersom vi har fått en dag att leva för, så uppmanar han oss: lev värdigt detta evangelium. Och det måste man ju förstå då, som att det spelar ju faktiskt roll våra liv. Så lev värdigt evangeliet. Inte för att bli värdiga att få del av evangeliet, utan därför att du har fått evangeliet. Jag gör allt för att gripa det, säger Paulus, när nu Jesus Kristus har fått mig i sitt grepp, säger han i det tredje kapitlet. Eftersom han har tagit mig i mitt liv i sin hand, så gör jag allt för att gripa det jag har fått. Och sen står det om att få nåd att tro på Kristus, men också att lida för Kristus. Och det har vi varit inne på. Det hör också till kampen. Till sist några pärlor. Så här står det i den sjätte versen. Han som har börjat ett gott verk i oss, hos er, ska också fullborda det. Det är uppmuntrande. Det här står liksom över allting. Gud till ära och pris. Allt det här, allt vi är, allt vi lever för, allt det vi gör ska få ske till Guds ära och hans pris. Och det tycker jag är härligt, för det kan gälla både små och stora saker. Gud till ära och pris. Och sen är det ju det här då. Ty för mig är livet Kristus och döden en vinning. Det handlar om att få överlåta sig till Kristus. Men också ett faktum, ett konstaterande. Är det här evangeliet? Har jag fått det? Tror jag på det? Lever jag det? Ja, då är livet för mig Kristus djupast sett och ytterst sett. Och faktiskt, om Kristi dag kommer för mig först i den formen att jag dör, så är det också en vinning. Därför att då ska jag få vara hos Kristus. Han med ömheten, ni vet. Visst är det härligt? Och därför, vänner, så påminner vi oss om idag att vi får bli allt stoltare över att tillhöra Kristus. Också det ordet, att vara stolt över Kristus, kan vara lite av en utmaning att prata om och tänka sig själv. Men kära vänner, alltså jag kan ju inte komma på något annat som jag kan vara mer stolt över än att få tillhöra Kristus. Så låt oss sträcka på oss. Låt oss lyfta huvudet. Låt oss vara stolta över att vi tillhör Kristus. Amen.